jag har ju vetat om att hon har varit sjuk. Och jag tror hon har nog dragit i nödbromsen lite. Men hon är ju en kämpe. Jag var uppe och hälsade på Barbro och jag och Karin Falk förra torsdagen. Då satt hon upp i fåtöljen och vi skrattade och mindes lite. Vi jobbade ju ihop i många, många år. Jag kände hon är en kämpe. Hon kommer nog kanske klara det här. Så det här idag är en sorgens dag. Men jag tänker så här. Jag är väldigt tacksam att jag har fått mött Barbro. Och att jag har fått varit en vän med henne i 43 år. En glädjekälla kan jag säga.